Det är min favoritövning för boxidrädsla. Gillar att ha handtagen lite högre upp. Då går jag typ som en båge. Övarna. Så riktigt bra för boxidrädsla. Okej, dags att steka på lite kyckling. Skär nog bort de här fett bitarna först. Sen brukar jag dela dem på mitten. Så det blir liksom tunna filéer istället. Så stekar de i panna bara. Ibland kör på någon krydda, ibland kör helt utan krydda. Kanske den här. Saga som använder den mest. Vitlökspeppar. Jag har skurit av fettet. Lite nog här. Och delat filéerna som blir tunnare liksom. Ganska nice. Lagom tjocklek. Det är så nice med induktionsfäll alltså. Det blir varmt direkt. Så. Benpass idag. Så, jag gröter in i mikron. 100 gram havregryn med blir det lite kanel och salt, typ 3 gram salt. Så vad kör vi till PVO? Vi tar väl en sån. Kyssinefrin ska vi ha. Sen ska vi ha C-vitamin innan. Grön te. Och stevia ska vi inte ha. Kör en BCA innan. Kör den här, Hers. Den är riktigt god. Fresh lemon. Så. Och kreatin, krealkalin. L-karnitin. Kör pulvret och bara blandar i shaken. Det ger lite surare smak också. Ganska nice faktiskt. Och det blir mycket billigare att köpa det pulvret än att köpa såna här kapslar. Så där kan ni spara lite pengar under diet. Sen ytterligare, vad kan det bli? 10 minuter efter BCA:n, efter passet, kör vi 30 gram av det här Hideaway. Kör Vanilla Bean i röjan. Och den var god. Vanilla Bean var, det är liksom vaniljsmak med lite lätt kaffesmak. Så det blir typ, ja, det var riktigt gott. Det blir inte för mycket kaffe liksom. Så den gillar jag. Det är ju perfekt med smart shakes att kunna förvara i de här under. Så vasslet, Hideaway och BCA som ska efter. Och här har jag PVO:n. Superbra. Och kolla här. Gröten är klar. Bara rör om den lite. Svårt att hålla sig. Förutom den tidigare blandningen med PVO och de tabletterna jag visat, så kör jag även den här Clear Shock Hardcore idag. Inte mycket kvar, så det blir kanske det sista. Ska ha en 17-18 gram någonting tror jag. En serving. Så bara blandar i det här. Det här var smak lemon. Så den här, PVO:n plus C-vitamin, synefrin och grön te tar jag nu innan jag går ner till gymmet. Köper det nya gymmet och det är ganska nära, typ 5 minuter att gå. Så det är benpass, kör mycket benpressen idag.